Nu kan du måla med andra. Den sidan är så här. Nu kan du måla. Lär till bättre. Kan du måla då? Kan du måla? Den. Och så blå. Vill du ha en annan färg? Oj. Inte kan. Ta med vatten. Doppa vatten med penseln. Doppa så här. Dopp, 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 dopp. Eller inte så. Ser man så? Nu kan du måla. Nu måla. Titta. Och igen, måla. Och så doppa färg. Vill du ha den röda också? Då får du doppa vatten här. Doppa, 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 doppa. Och så röda färgen. Där. Och sen kan du måla. Måla på pappret. Ska vi se. Mamma hjälper dig. Röda färgen. Röda, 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 röda. Och så kan du måla. Måla, måla, måla. Svarta färgen. Och måla. Oj, oj, oj. Måla här. Svårt. Måla med den röda här då. Måla en båt. Måla en båt. Åh, vad fin. En till båt. Ja, vi vill ha en till. Oj, hoppla. Håller på att ramla av stolen. En till båt. Var det en båt? En prick. Och så får du måla på pappret. Mamma, vad kladdigt. Ja, det blir kladdigt. Så. Nu kan du måla. Kladdigt. Oj, vad fint. Slipp, igår. Måla. Kladdar. Och näsan. Ska du ta med färg? Den gula. Ska du ta lite gul färg? Den. Gula. Med penseln. Med den. Kan du ta lite gul? Bra. Så ja. Och så måla. Måla ut. Måla här. Det är smutsigt vatten. Ska du hälla ut det? Mm. Mamma går hälla ut det. Mamma är liten. Vi ska se. Är det smutsigt? Får mamma låna den? Får jag visa? Så ja. Så, och så tar du på den gula. Bra. Och så tar du och målar på gula, gula. Titta. Igen. Igen. Mer vatten. Och så tar du på gula. Och så där. En gul igen. Nu kan du ta där. En gröna. En gröna. Och så tar du här. Kan du måla på pappret? Kan du måla på pappret? Oj! Och så tar vi... Ska vi ta den röda nu då?
ingen sol. Oj, vad fint. En gul sol. Ja, en gul sol ska vi vara. Förstås. Så får du doppa lite mer. Titta. Det där är en gul. Ja. Om du tar gula färgen. Så, lite mer så här. Ja, ska du ta den vita färgen då? Nej, gröna. Så. Så. Vilken sol! Vilken sol! Lite till. Lite till. Den sista. Sista. Den sista. Nej, inte sista. Du kan måla mer. Du kan ta den lila färgen. Ta den lila. Så. Och så gör så här. Och sen måla. Måla. Och ska låna den. Ja. Och så får du måla. Nej. Titta vad fint. Vilken sol. Ja.